Mitt namn är Herman Jansson. Gatmappas lite grann. Vi ska se om jag skruvar fast alla skruvar. Det är väl tveksamt, men det lär vi märka som dagen går. Ja, Herman också här. Hej, 100% slut på nu. Jag har aldrig haft en tyngre spaden en gång. Ska göra så vi kan köra lite grann. Jag har inte så mycket däck med mig, men vi kan ju bara gasa lite grann. Det är ju som nu i coronatider, så får man inte köra så mycket, så får man möjlighet att bara dra på några gånger, så är väl det. Det är väl det värt guld. Nu har vi åkt en halv repa på flygfältet, sen gick första saken sönder. 110% mitt fel, det var någon som inte satt i ett landakabel riktigt, så han åkte mot grenrör och brann upp. Men jag har duktiga människor som hjälper mig att laga bilar när jag inte duger att göra det själv. Tack Jonte. Bättre. Ja. Och stänga av lyset också. Han orkar ju till och med tvåan i år. Men ja, saknar ju lustgas. I was baptized in the fountain of youth. I was scrutinized for telling the truth. There's a scandal going on around here. Our reflections
Looking back in the mirror, did I mention I was loosening the tooth? I got to move on. Got mountains to move, I got mountains. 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 Mountains to move, a transformation. We'll get a new look, I'm salivating. Get me off the hook, I need a martini. Without the vermouth, I gotta move on. Bra va alltså. Han lät argare än vad han är. Mycket argare än vad han är egentligen. Jag blir hetsare att hålla mer varm när du gör ringar. Ja. Bara, jo, men om jag håller mer gas då. Tusen varv, då låter han jätteobra. Typ såhär på femman. Perfekt, åka till mitt Sverige. Men starta. Nej, låter. Ja, det är växellådan. Nice. Kanske jag en K20. Alltså den där, vad är K24? Nyp ledningarna då. Alltså när vi får nyp ledningarna. Ja. Det spelar ingen roll. Kolvjävel så typ fast. Nyp ledningarna på vårt åken. Ja. När jag for, när jag körde den där för typ 3 veckor. Då var det länge på tok för stora triangeln skulle länge läcka för dig. Hårt pumpade för stora triangeln. 265. Ja, men då är ändå problemet, då är det bara... Nej, triangeln är alltså, provar. Plockar bort allt fest och så man stumma allting. Man pumpar dem till 3 kilo, då kommer den där gå hur bra som helst att göra. Idag har vi kört lite grann. Vi har egentligen bara testat. Jag har typ fortfarande inte fått något däck, så att vi har lite problem med det. Men annars så, ja. Bara för att köra bilen. Alltså för att få lite sätestid. Jag hade ett nytt set däck så att jag kunde köra lite grann. Men det är mest, alltså, stället jag på nu, det är som mest bara börna typ. Men det är för gött att få köra lite grann. Man får liksom lite feeling och ja, jag behöver mycket tid i sätet, så att det är som det. Man får köra så mycket som möjligt. Och sen har det varit en mysig ut idag också. Vi har ju grillat och pänna över till friluftsliv. Pänna över till friluftslivet, Joel. Titta inte på asfalten och bilarna och trailarna. Titta på friluftslivet liksom. Ja, jag har fått ut min bil för första gången i år. Herman och Sonja och alla, Jonte och hela gänget har hjälpt mig att få ihop den här nu. Så att nu har jag varit här och Martin hjälpt mig att gatmappa. Så att nu går den. Men vad som fan, han orkar nästan börna. Han orkar nästan börna tvåan, men på betong. Det är en jävla skillnad. Så nu har vi fått i typ en grundmapp. Så nu ska jag boka tid och föra upp på bänkan på riktigt så man får ut på siffror och får sådana gås precis som man ska. Och så man kan fräscha pappret.
så man kan flasha pappret. Och så, nu har väl inte jag så mycket att flasha med den kukmätartävlingen, men ja, så att förhoppningsvis kanske jag sätter den i muren på mitt Sverige i sommar. Så jag kan lägga ner den här hobbyn och börja med fiske. Ja, fan, förstå fiske. Fan, är... Men jag har ju sett såhär flygfiske. Ja, då får man ha byxor som går hit upp, då går inte bröta om fötter. Ah, ja. Men hur fan kissar man? Alltså, måste man så måste man känna det. Ja, jag känner också. Ja. Men vi kan allt om fiske. Det kan vi ta i någon annat avsnitt. Ja. Kom ihåg, gilla, dela, följ, prenumerera. Kommentera vad ni tycker att Pontus bil borde få för effekt. Ja, ni behöver inte kommentera att den är alldeles för hög fram, för det vet jag redan. Jag är i varje fall låt för skruva ner den. Ni kan ju ta och titta på alla andra filer som jag gjort tidigare. Ta och titta om hela byggserien för fan. Åh. Ni vet ju, ni... Exakt. Ni tror ju att ni vet någonting om den här. Se om den, då vet ni allt. Ja, nej alltså jag har väl inget mer att tillägga. Kör på det. Nej men som sagt, prenumerera, kommentera. Alltså det är jätteroligt att se kommentarerna. In och skriv, hata på min bil, älska på Hermans bil. Precis som det ska vara. Mounts to move, I got mountains. Mounts to move, I got mountains. Mounts to move, I got mountains. Mountains to move, yeah.